God dagens, min vän. Hallå. Berätta för oss hur du känner dig just nu. Det känns mycket skönt. Ja. Och har allting blivit som du har tänkt dig? Ja, men det tycker jag absolut. Görsen blev bra, brynt, smörstekt och fin. Mandelkrispig havskräfta där och blomkålen perfekt. Al dente, så det, jag är nöjd. Ja. Så att du har ingenting att tillägga ens en gång? Alltså. Nej, inte just nu. Ska ni prova nu och ska ni säga vad ni tycker. Hur många gånger har du gjort den här rätten? Jag har lagat den här 6 gånger. 6 gånger? Fullt ut på tid. Ja. Och sen emellan har jag kanske provat några tekniker som inte kanske satt på träningarna för att sätta den bättre nästa gång på träning. Ja. Är det någonting som du har känt att du har utvecklat nu de här 6 gångerna som du är mer nöjd med? Ja, den här mandelfrasiga havskräftan var ju rätt mäckig innan man fick rätt på den. Men i söndag satt den, så nu vet jag att den ska friteras i 20 sekunder. That's it, ja. Yeah. That's it. Kanske 19. 19 och en halv? Ja. Ja, nu snackar vi sekunder. Det är för du från Göteborg. Ja, precis. Jag gillar rå. Väldigt härliga smaker. Ja, klassisk fisk, mandel, blomkål, havskräfta. Vänta, du sa fisk, mandel, klassiskt. Var kommer det ifrån? Ja, det kommer från Skåne. Från skolan? Skolan. Från skolan. Mandeltorsk. Yeah. Tredje gösen idag. Ja. Mm. Det var väldigt mycket gös. Det... Ja, men gös är en trevlig fisk. En rätt bra krut i den om man tillagar den på rätt sätt. Så... Det är därför jag har valt den fisken. Men ja. du har en puré på blomkål här. Oui. Ja. Och den är råstekt. Råstekt. Och den här rackan då? Picklad. Picklad. Med ättika. Inte vinäger utan märk väl ättika. Ättika. Ja. Mm. Väldigt gott det här med. Känns som att vi upprepar hela tiden, Rickard, när vi säger det nu om maten idag. Nu är det min tur. Mm. Ja, varsågod. Tack. Rickard, jag är lite nervös att jag äter upp allting. Ja, det ser ut som ett katastrof på tallriken nu. Eller vad säger ni? Det var inte jag som la upp det så här. Alltså. Nej, jag la på lite sås och grejer som är trevligt. Väldigt härlig den här. Men vad är fraset där? Det är en deg som heter kataifi. Mm. Och sen har jag rullat den i hackad rostad mandel, havskräftan först. Och sen har jag lindat in den rätt poröst med den här ja, men menar kataifi. Menar du att detta är en deg? Eller vad, hur? Den degen. Den kommer från Eslöv, den degen. Ja. Okej. Jag har inte varit i Eslöv. Den kommer faktiskt från djupaste Rosengård i Malmö faktiskt. Härligt. Och den... den bara virade runt kräftskärten. Tar du mandel på innan eller efter? Innan rullar jag havskräftan i mandel för att få mandelsmaken i havskräftan och fraset när man äter den. Så det blir en rätt härlig textur på den tycker jag. Absolut, absolut. Kombinationen här med slaget är ju väldigt trevligt. Har du smakat det, Rickard? Ja, jag är på väg. Gött. Och här jag har fullt upp om man säger så. Det är picklat här också då. Ja, lite syra till de kraftiga smakerna för att bryta det med det brynta smöret. Och, den var intressant den där. Mm. Måste jag säga. Sen har du stekt fisken väldigt bra. Ja, smörstekt. 48 grader. Mm. Kärnan. Det är så här, på den här nivån av matlagningen så är det ju väldigt sällan huvudingrediensen behandlas felaktigt. Man är ju väldigt duktig på, om man övar på det här och man kan det. Ofta så sitter kombinationerna, som i det här fallet också. Och det är det som gör att juryn får ett väldigt tufft arbete med att hitta det speciella i alla rätterna. Då ju. Och du vet ju själv, idag är det ju tunga... Ja, det är absolut tuffast att se, men jag har varit i. Så, men det är härligt, det inspirerar en ännu mer och träna ännu mer och ge ännu mer kraft. Så det är bara roligt. Jättefräscht. Väldigt, väldigt gott. Höga smaker. Väldigt bra tillagat. Både kräftan och fisken. Kul med lite kontraster med krämen och mandeln och blomkålsvariationen. Ja. Känner du dig helt nöjd? Helt nöjd blir man aldrig, men jag känner mig nöjd. Mm. Tillräckligt nöjd? Jag känner mig jättenöjd. Ja. Ja, det enda du kan göra nu är att vänta några timmar. Sätta dig ner och ta en kaffe och... Det ska det bli. Och kanelbulle. Bra jobbat. Applåd för Martin Hansen.